Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company. Ja, Andreas Ederholm har jag med mig här efter Europacup-matchen mot Skanderborg Århus. Det blev en förlust till slut ändå. Hur har ni tagit hem detta i omklädningsrummet efteråt? Det är alltid surt att förlora, men jag tycker vi har lite momentum där. Men vi ska ändå ta med oss att vi kommer tillbaka och vi har chansen att vinna. Så att, men det som är bra är att det inte springer iväg så att matchen är uppe. I första halvlek så känns det som att det var ganska frustrerande och lite krampaktigt. Jag vet inte om det är rätt ord, men hur sammanfattar de svackorna så kommer? Det var någon i andra också. Vad är det som händer då? Jag tycker att det är att vi inte riktigt får flyt i anfallet. Liksom. Det blir lite hackigt. Så att det är nog det som är min känsla i alla fall. Bakåt då? Är ni nöjda där? Andra halvlek är ju bra, men jag tycker vi släpper in alldeles för mycket mål. Men samtidigt så vi kämpar, vi ger ju inte upp, så att det ska vi verkligen ha med oss. Det är ju ändå bäst av två matcher och ni ligger nu under då med ett mål inför bortamatchen om en vecka. Vad har du att säga om en sån match för det där borta i, om det nu är Skanderborg eller Århus ni kommer att spela? Det kommer ju såklart bli tufft, men det är ju nära för Kristianstad supportrar i alla fall. Så att det vore kul om det kan komma några dit och supporta lite, så är det ju, lever det ju i allra högsta grad. Men jag tycker ändå att vi ska fokusera på att kan vi fortsätta stå lite tajtare så, eller så som vi gör nu i andra halvlek, så ser man att de blir trötta i slutet. För egen del då, hur känns det idag i ditt spel? Jo, det kändes väl okej, tyckte jag. Det blir väl bättre och bättre, tycker jag, så att det är ju rätt skönt. Hur är det att vara tillbaka i IFK? Det är otroligt skönt faktiskt. Vad härligt att höra. Du lyckas till nu på först på lördag, det var mot RIK. Och sen fredag och sen så mot Skanderborg borta då. Jajamän, tack. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alteno Company.